Då börjar jag. Peter Arne har ju pratat här om hur man fäller träden. Jag tänkte titta lite grann och prata om ekonomin, om man låter träden stå kvar. Och i vissa fall så är min uppfattning då att det kanske är lönsammare om träden får stå kvar ur ett kommunalt samhällsekonomiskt perspektiv. Vem är då jag? Ja, jag finns just nu i Västervik, har bott där sedan 15 år tillbaka, och tidigare så var jag nationell företrädare, generalsekreterare för olika saker för svensk naturturism fram till 2018. Jag har inte själv bedrivit egen turistverksamhet, men jag har besökt flera hundra naturturistföretagare runt om i hela Sverige och lärt mig mängder av saker på dem. Jag har även jobbat som turistrådgivare på Västervik framåt här i kommunen under några år tid. Och en av de sista sakerna jag gjorde som generalsekreterare i naturturistföretagen var att jag tog fram en nationell naturturiststrategi med Visita och Svensk Turism. Och idag är jag någon sorts naturturistexpert, skribent, opinionsbildare, och lite grann det jag brinner för det är att vild och vacker natur kan ge nya jobb och lokala intäkter. Jag tänkte börja lite grann här med att ge en småländsk tillbakablick. Det gäller kanske inte Bergslagen, det kanske inte gäller Dalarna. Jag tror det ändå ger någon hyfsad insyn i vad som har hänt i de svenska skogarna de senaste 100 åren. Kanske är det mer dramatiskt här nere i södra Sverige, i Småland. Men tittar vi tillbaka 100 år, riksskogstaxeringen började ju titta på de svenska skogarna 1921. Så kan man då se att tidigare så dominerade Småland av landskogar, de var nästan uppåt 60%. Idag har de försvunnit till stor del och består någonstans mellan 15-20%. Och istället har virkesåtrar med gran och tall, alltså gran- och tallplanteringar, tagit över. En annan naturtyp som har försvunnit dramatiskt är ju då tidigare hagmarker, lövängar, alltså där man tog vinterfoder på olika sätt till kreatur, och sumpskogar. Och det finns lite olika siffror där, men någonstans mellan 70-80-90% av de här olika biotoperna har nästan försvunnit. Och sen kan man också säga att dagens skogar brukas hårdare än vad de gjorde för 100 år sedan. De är tätare, mörkare, de är yngre. Och i alla fall här i Småland så har man sedan 30 år tillbaka i princip huggit 100% av det som växer varje år. Och samtidigt så är det så att det är ganska lite små delar som är här i södra Sverige som är skyddat. Vi har bara i Småland 2,5% som är formellt skyddat. Vad kan kommun då göra i de här sakerna? Ja, som ni alla känner till så står vi inför stora framtida utmaningar, både kring klimatet och kring den biologiska mångfalden. Och då tycker jag det är relevant att ställa frågan, hur kan gemensamt ägda skogar brukas på det bästa sättet i den här situationen, i det läget som vi befinner oss idag? Och går det att tjäna pengar, och vilka andra nyttor kan man då ta del av om vi låter bli att avverka träd, eller åtminstone bedriva ett skogsbruk som innebär större hyggen och sedan olika planterade monokulturer. Jag tänkte förutom det konventionella skogsbruket så tänkte jag lista här 5 andra nyttor som jag menar kan ge faktiskt ansenliga både direkta intäkter och andra vinster för en kommun, som jag tycker att det är viktigt att framhålla. Men vi börjar med det konventionella skogsbruket. Min erfarenhet är att i stort sett så finns det inte ett kommunalt skogsinnehav som ser på samma ut i en annan kommun. Några kommuner äger väldigt mycket skog, andra väldigt lite. Några har bara tätortsnära skogar, några har skogar som kanske i första hand är framtida exploateringsmark för industrier och nya kommuninvånare. Andra har ganska stora innehav och produktionsskogar. Och har man det så är ju då ett vanligt kommunalt skogsbruk absolut ett alternativ. Under förutsättning att det är skogar med ganska låga värden. Men min erfarenhet
Och jag har tittat på det här hos ett antal, en handfull kommuner, så märker jag att man bedriver skogsbruk och man tror att det är det mest lönsamma, men väldigt ofta har man inte ens räknat på det där. Det finns en plan, en årsplan, man avverkar efter det. Men man har inte räknat egentligen på om det här ger någon ekonomisk vinst. Och jag har i några fall här sett på kommuner där man inte utvärderar hur blir resultatet. Hur mycket tjänar vi och vad kostar det? Och i vissa fall, bland annat när det gäller gallringar eller en del naturvårdshuggningar eller en del andra saker, så hittar jag exempel där det faktiskt inte ens ur ett strikt ekonomiskt perspektiv är lönsamt. Jag ser årsplaner där kostnaden för att avverka är 200 000 och intäkterna är 200 000. Och då kan man ställa sig frågan, är det det som kommunen ska göra, framförallt om den där skogen har andra nyttor? Och en nytta som jag tycker man kan börja med är den kommunala attraktionskraften. Jag tror att alla kommuner, jag har inte träffat någon, vill växa. Man vill ha fler medborgare och framförallt vill ha fler skattebetalare. Och om ni nu lyssnar till exempel på Northvolt som håller på att bygga en batterifabrik, eller den kanske redan igång delvis, så ett av argumenten för att locka folk norrut är att det är nära till skog och vacker natur. Jag var inne på Hemnet igår och letade upp en mäklarannons. Och det tog väl inte mycket mer än 2 minuter. Jag visste ungefär vad jag skulle leta här i Västerviksstrakten. Och i den här beskrivningen så står det då natursköna omgivningar med fina promenadstråk. Jag har inte sett en mäklarannons. Man kan inte ta gift på att det inte existerar. Där det står att här finns täta granplanteringar och vidsträckta kalhyggen. Utan det är någonting av vad vi gemene man tycker är fina skogar. Som faktiskt kan vara det som innebär att en familj, 2 stycken skattebetalare, väljer att utsätta sig i den här kommunen. Och då tycker jag att man ska fundera på vad ger en årlig, om man nu tänker sig en rekreationsskog, det fanns något exempel här som vi tittade på i Småland. Man avverkar 3-4 hektar, omloppstiden är kanske runt 100 år. Och då blir det en årlig vinst av det där på 1000, ja någonstans, kanske säg 2000 kronor. Men om den där skogen skulle bidra till att en familj som flyttar härifrån som har en gemensam månadsinkomst på låt oss säga ja, 50 000 och den här skogen på ett eller annat sätt bidrar till att det kommer en ny familj som har en gemensam inkomst i månad på 70 000. Då är ju vinsten för kommunen flera 10 000 kronor istället för några tusen. Den här kalkylen är ju inte jättelätt att göra och det är inte så att någon väljer en kommun eller ställe enbart för vilken skog som finns i närheten. Det finns massa andra faktorer som trädgårdar och inte minst själva huset. Men det här är en faktor som jag menar spelar roll och då tycker jag att man ska fundera lite grann kring det. En annan nytta med kommunala skogar, det är rekreation och folkhälsa. Och där finns det en mängd studier som visar att skog får ner stresshormonerna, man känner ett välbefinnande och någonstans så mår folk bättre. Det här är mer svårt att räkna om i kronor och öre. Men även här, rekreationsskogen genererar, säger vi, 2000 kronor i vinst i kommunen varje år. Alltså om vi omsätter 2000 kronor i ett bostadsområde där de säger att det bor 200 skattebetalare. Alltså det behövs inte speciellt många sjukdagar för att den kalkylen ska ändras. Dessutom så har ju kommunala skogar en jätteviktig resurs för dagisbarn, grundskolor. Allt för att vara ute och leka och till biologiundervisning. Och varje skola vad jag vet runt om i landet, de har ju ett antal friluftsdagar och det är också någonting som har ett värde. Lite svårt att sätta det, räkna om det i kronor och ören, men det är någonting som faktiskt påverkar
hur kommunen fungerar och om folk vill bo kvar där och hur skolan och utbildning och sådana saker. Så att det finns ett absolut värde i rekreation och folkhälsa. Sen har vi det här med klimatet. Och skogsnäringen, de går ut och säger att tonåriga produktionsskogar, det är de som binder koldioxid mest effektivt, och då pratar jag om skogar som är kanske 30, 40, 50, 60, 70, 80 år, så den hugger man ju ofta dem. Och jag är inte tillräckligt kunnig för att säga emot att så här är det inte, men däremot så är jag ganska övertygad om att äldre skogar fortsätter att binda koldioxid, och dessutom så ökar det här kolförrådet rejält. Så att om man har en skog som man hugger i vanliga fall 100 år och låter den stå kvar, framförallt om det är en tallskog eller ja, ekskog eller någonting sånt där, ja, då kommer den att bidra med väldigt mycket bundet kol de närmaste 50 åren. Och jag tycker också då att man ska lägga in i kalkylen död ved och markbundet kol. Död ved, om vi tar tall, den kan ju faktiskt, ja, innan den är helt nybruten så kan vi prata om, ja, kanske bortåt 500 år, så att den står upp i 100-200 år och sen ligger på backen ytterligare 200-300 år. Och sen så är det en del av det där som kommer ner marken och fortsätter det där att vara markbundet kol för år. Och det är väl inte helt omöjligt att de här kolförråden kommer att premieras i närtid. Och närtid kan ju faktiskt vara inom ett par år eller 10 år, för att vi behöver binda väldigt mycket mer koldioxid. Dessutom så finns det en aspekt här som jag heller inte är expert på, men stora träd eller skogar, ja, framförallt så kan det ju då bidra till ett mindre hett klimat under värmeböljor. Och det är ju någonting som vi har sett mer och mer i Sverige de senaste åren. Så då har vi ytterligare nytta av den biologiska mångfalden. Mångfaldskrisen är ju akut. Och frågan är då vem som ska kunna gå före. Jag tycker ju att det är de gemensamt ägda skogarna, alltså Sveaskog, kanske kyrkan, men även kommunerna. Och i alla fall här i Västervik i Småland så är det väldigt vanligt att man hittar mycket större träd, mycket äldre träd och en mer blandad skog nära tätorterna än ute i skogen idag. Och samtidigt så pratar vi om att återskapa natur. Det är någonting som FN pratar, jag tror att de har utnämnt 2000-talet, eller 20-talet här till återskapningsårtiondet, och samma tankar finns hos EU. Men framförallt här i södra Sverige så ser jag väldigt lite verkstad. Visst återskapar man en del våtmark och sumpskogar, men jag ser inte några stora initiativ på att återskapa, ja, kommunala eller statliga skogar där vi pratar om flera hundra hektar. Och här finns ju en jättemöjlighet att utveckla det bidraget till det biologiska mångfalden. Så att jag tycker väl att det är rimligt att ställa någon fråga här. Vad kan kommunen ta ansvar när det gäller hotad biologisk mångfald? Vilka skogstyper, vilka träslag, vilka naturtyper är det som just er kommun kan vara med att hjälpa till att värna om för framtiden? Sen kommer vi in på det område som jag har jobbat mest, naturligtvis besöksnäring. Och turismen är i väldigt vid mening, vi behöver attraktiva resmål. Alltså det ska vara vackert, det ska vara städat både inne på torget, restaurangerna ska vara attraktiva, toaletterna välputsade. Men besökas ju till helheten, så även infarten till kommunerna, skogarna runt omkring. Och komma till en destination där man på något sätt ta sig ut till stranden eller ut till blåbärskogen eller något sånt här, så är det ju någonting som besökaren ser helheten, och det är det som påverkar vad det blir för sorts upplevelse. Det jag har jobbat med är framförallt små naturturistföretagare. Det kan vara enmansföretagare, det kan vara familjeföretag, utan så är, ja, ett par stycken partner. Och de brukar ofta utgå från en verksamhet där de köper någon typ av, ja, mindre skogsfastighet, och då med betoning på mindre. Alltså det finns, man kan hålla ett boende
och man kan ha sin verksamhet där. Men oftast kanske det inte är mycket mer än 5-10 hektar skog eller mark runt omkring. Och de här företagen behöver tillgång på olika sätt till större skogar, alltså kanske 100 eller 200 hektar. Och ska man ha det kravet på de här små naturtidsföretagarna, då blir det väldigt, väldigt svårt. Här i södra Sverige köpa en skog på 100 hektar, det är ju en utgift på 10 miljoner. Och det är få de här unga turistföretagarna som kan få stöd på det. Kanske inte heller ett alternativ att gå till banken och låna så mycket pengar. Däremot så finns det då väldigt små företag, bland annat ett Wild Sweden som jag tror att ni är i Falun, jag har inte missuppfattat hela, och mitt i Falun, i Svärdsjö, så finns Wild Sweden idag. Men verksamheten började faktiskt i Kinskatteberg för lite drygt 20 år sedan, och Wild Sweden har ju då utvecklat olika safari-koncept med älg, bäver, varg och björn. Det är ett företag som har på olika sätt satt Sverige och Bergslagen och Skinnskatteberg på kartan i en mängd, på en mängd internationella marknader. Det här företaget tror jag är ett av de minsta företagen som har betytt mest för den svenska, för Sverigebilden utomlands. Jag vet inte om ni såg SVT:s program här precis innan jul med Anders Lundin, En vildare värld. Där var det ett långt avsnitt just om bäversafari, där Marcus och en av hans guider var ute och tittade på bäver. Så att turismen är då någonting som skapar många lokala jobb. För ett par år sedan så tittade jag här i södra Sverige på en tätort. Den ligger ungefär en halv mil från centralorten. Och där har kommunen då ett större skogsinnehav, och så satte vi oss ner och räknade lite grann på vart omsätter kommunens skogsbruk, hur mycket intäkter kan det bli om man räknar på den här omloppstiden, vad blir det då årligen. Och den här tätorten då, den ligger hyfsat attraktivt, men jag skulle påstå att den inte är fullt utvecklad, snarare så att den bara är sin linda. Så att det finns en väldigt potential att utveckla turismen väldigt mycket mer. Men bara den första genomgången visar att turismen omsatte 50 gånger mer i omsättning än kommunens skogsbruk. Och tittar man sen då på de skatteintäkterna som blev det här, så var de dubbelt så stora som skogsbruket. Och som jag sa, att det här var ingen fullt utvecklad, jag pratar inte Öland, jag pratar inte Askeliges värld eller någonting sånt där. Jag pratar en ganska okänd ort här i Småland. Så är det inte orimligt att med lite framgångsrikt destinationsarbete med några duktiga entreprenörer att man mycket väl kan fördubbla turismens omsättning på den här tätorten. Och i så fall skulle det där innebära 15 årsarbete, en mycket större skattebas och en ekonomi som då bidrar till att bevara viktig infrastruktur. Så tänk på affären, bussen, bensinstationen, kanske skolan och så vidare. Så det här är en av turismens viktigaste fördelar. Och det här är min sista bild, och det är någonstans här som jag tycker att slutsatsen bör vara att man från kommunalt håll ska fundera på om de kommunala skogarna inte bara se dem som någonting att det kan vi hugga ner och så får vi in så här mycket pengar nästa år, utan se hur kan de här locka, stödja de här olika nyttorna, alltså hur kan det här användas för att locka till sig fler besökare, fler naturturistföretagare. Är det på det viset att den kommunala skogen ligger mellan olika befintliga reservat och friluftsområden, ja, då kanske vettigt att försöka använda den kommunala skogen för att knyta ihop de här så att vi får lite större områden. För det är ett problem för många små naturtidsföretag att den skyddade naturen är, dels är det väldigt, väldigt lite som är skyddat, men de områdena som är skyddade är i många fall väldigt små. Och det är svårt att bygga en destination utifrån, låt oss säga ett reservat på 10 hektar, det kan vara svårt även med ett reservat på 50 hektar, utan vi måste tänka lite större områden. Och
Om man vågar tänka fullt ut så kan man titta på Tivedens nationalpark. Och där jobbar ju Peter Arne här, så det är liksom någon liten koppling mellan våra två föreläsningar. Jag har tittat mycket på ekonomi runt Tiveden, och idag så är det väl ganska uppenbart att naturturismen där sysselsätter drygt 30 årsarbeten. Och skulle man bara räkna skogsbruket på den här ytan, och då begränsar skogsbruket till plantering, röjning, gallring och slutavverkning, och då pratar vi om kanske ett eller två jobb. Så alltså relationen mellan skogsbruket och naturturismen på en bra fungerande destination som Tiveden, den är alltså 1-15 eller 1-20, någonting sånt där. Och Tiveden idag lockar ju någonstans mellan 100-200 besökare, och hälften är utländska besökare. Och jag var lite inblandad i den här buffersonen när den blev till här för ett antal år sedan, och ett av de argumenten som vi använde, det var att bara momsintäkterna från de internationella besökarna, med om vi kunde få till 10 000 fler övernattningar, gästnätter då, de intäkterna var större än vad staten skulle få ut ifrån skogsbruket från Sveaskog på, ja, ett område som är lika stort som Tivedens nationalpark, alltså någonstans lite drygt 2000 hektar. Så att, någonstans här så tycker jag att man ska fundera på om de kommunala skogarna var använda på något annat sätt än bara som ett sätt att plocka ut skogsråvara. Och så kan de fungera för att möjliga fler vandringsleder, kanotleder, folk som vill rida, cykla. Och kan de eventuellt i vissa fall vara en bytesmark för att förbättra in en bättre turisminfrastruktur och på det sättet bidra till högre attraktionskraft för kommunen. Och där är det också då så att när många kommuner vill ju ha inflyttare, man vill ha nya skattebetalare, det är liksom grunden för den kommunala ekonomin. Och då är det viktigt att förstå att många inflyttningar börjar med ett turistbesök. Då kan man locka folk att komma dit, bara på semester, tillbringa någon sommarvecka eller två. Då har man ju betydligt större möjlighet att få någon att flytta dit. Och det är den utveckling man sett kring Tiveden. Det finns flera stycken där som har flyttat dit och etablerat sig de senaste åren, vilket då har tillfört betydligt fler företag. Och det är någonting som jag tror att man ska kanske inte lägga massor med tid, men jag tror att det vore bra att ha några tankar kring, alltså, vad har kommunen för utvecklingsplan för att utveckla traktens turism? Det är möjligt att det finns några kommuner som jobbar så strategiskt långsiktigt, men under de många åren jag har jobbat med det här så har jag faktiskt inte sett någon kommun som har ett riktigt bra arbete där. Så det är väl en av mina sista rekommendationer. Utan att överarbeta det här området, det kan inte handla om att tillsätta en stor statlig utredning, men att man kanske sätter sig några stycken som har erfarenhet och vet om de kommunala skogarna. Och så tänker man på de här skogarna ur det här perspektivet, och så funderar man på, ja, vi kanske ska göra på ett annat sätt. Och det andra sättet är kanske ett sätt som faktiskt bidrar på ett bättre sätt och med bättre ekonomi till kommunerna. Ja, det var mitt budskap. Tack Per. Kan vi ställa lite frågor till dig? Jag vet inte vart jag ska titta. Jag vet inte om du ser ingen av oss, va? Jag ser ingen av oss, men Nej. Jag hör dig. Ja, det är bra. Har vi några frågor till Per? Är det någon av kommunerna som är här som har någon slags plan för hur man ska jobba med att utveckla turismen i sin kommun, kan vi börja med att fråga? Vi är väl i startgroparna, vi håller ju på med det här, en landsbygdsstrategi och så vidare, och då är naturturism en del i det arbetet, så att säga. Så att vi kommer nog fortsätta jobba med det. Och vilken kommun kommer du från? Sigtuna kommun. Sigtuna, ja. Det var någon mer som viftade, ja. Ja, vi har, jag vet inte om det är färdigt, men gjort någon sån där besöksnäringsstrategi, så det är inte jag som har hållit i det, men där finns ju de här frågorna med. Men sen hade vi för några år sedan ett seminarium med det här fokuset också, med liksom, alltså med alla olika intressenter i kommunen, med ganska god uppslutning. Men
Så vi, man har liksom gjort lite små ansatser. För ja, precis. Det finns ett, en början till att tänka att ta ett helhetsgrepp på vad man ska använda. Ja, det vet jag inte. Man ska inte släcka med sådant. Man har gjort något med det. Men det finns, jag tror att det är bra att jobba vidare med. Vad sa du, Per? Förlåt. Jag sa att nu ser jag er. Nu ser du oss. Ja. Hörde du vad de här personerna svarade också? Ja, Sigtuna, men sen så var det... lyckas jag inte uppfatta det. Nej, det var Borlänge kommun. Ja, precis. Vi har gjort lite olika ansatser åt det hållet kring naturturism just. Men det finns ju mer att göra. Jag tror att det är en bra, fruktbart område för kommuner att jobba med. Per, hade du bra exempel på... Eller vad sa du, att du visste inga kommuner som hade någon sån bra plan, eller hur var det? Alltså, någon här pratar ju om landsbygdsutveckling, och det finns det väl flera kommuner som har tankar till landsbygdsutveckling, och där kan man ju absolut lägga in det här som en pusselbit, och det kanske är det naturliga. Det kanske är överambitiöst att ha en speciell utvecklingsplan för kommunens naturligtvis, det kanske är bättre att lägga in det. Och då tror jag att en hel kommun har tänkt tanken, men jag tror i alla fall... Nu jobbade jag ju väldigt aktivt med det här fram till 2018 och sen har det blivit mindre aktivt, så att jag kan mycket väl ha missat en utveckling de senaste åren. Och pågår det här redan hos kommunerna, men då är det ju toppen. Men jag tror att ganska många kommuner har en liten läxa att göra där, att se på sitt skogsinnehav med lite andra ögon och ta sig en fundera på vilket är den bästa lösningen. I alla fall den erfarenheten jag har fått här från ett par stycken kommuner i södra Sverige. Där jag känner att man sitter fast ganska mycket i, ska vi säga, ett gammalt tänk att skogen ska brukas, och det enda sättet att bruka skogen är att hugga ner träden. Och jag försöker prata om en skogsbruk där vi inte hugger ner träden. Mm. Är någon som har frågor eller tankar till Per? Jag kan säga en ting. Ja. Vi höll på och skissade på ett LIDE-projekt då, tillsammans med Wild Sweden. Alltså, men det var liksom typ 5 år sedan. Men det, vi fick inte riktigt till det. Men det är ju ny LIDE-omgång nu. Jag vet, det brukar ju vara pengar som riktas åt det här hållet. Typ lite så samarbete, företag, kommun. Och det kan ju vara ett sätt att liksom finansiera någon pilot kring något sånt här. Mm. Det är spännande, tänker. Hörde du, Per, vad han sa? Ja, jag hörde att det var något LIDE-projekt och att man höll på att skissa, men jag uppfattar inte någon fråga i det hela. Nej, utan jag bara undrar om du hade någon kommentar just kring det här med att jobba. Har du erfarenhet av att söka LIDE-pengar för samarbete mellan kommun och enskilda turistföretag? Jag har varit inblandad i en del. Jag har väl hållit mig ifrån framförallt den här redovisningsbiten, eftersom den är... skräckfylld kan vara väldigt besvärlig. Ja. Men om man lyckas klara av redovisning och ansökningar och rapportering till Jordbruksverket och LIDE och sådana saker, så är det väl ett alldeles utmärkt metod att jobba med. Mm. Någon annan som har någon fråga eller kommentar? Det kan ju också vara intressant om ni har något, alltså den typen av tips till de andra som är här idag. Nej, om det inte finns några frågor så tror jag vi säger tack till dig, Per. Ja, och god lunch eller sånt där. Och sen om jag har tagit rätt så ska ni ut och titta på lite kommunala skogar här i Falun. Så att då ska jag lycka till på det besöket. Ja. Hoppas att ni får fint väder, att det inte regnar på er eller snö. Nej, vi ser ut att ha tur faktiskt. Det ser ut som det ska vara uppehåll. Ja. Jättefint. Tack att jag fick prata för er. Stort tack. Ja. Hej då.